ومالنتي صومالي ومالنتي حريتا صومالي هانو لاتو صومالي هانو لاتو ان انا جو حكسي عنا حسبيجا بنستر باتيت اما حسبيجا بديح ان ايان دوين دو حكو قولي سني ان بخونا الكاكارو غادنا واما خشانا ومالينا هل مليون او ويلا وحلسين دونا كون كورونا ديراد اه بالوالبا تاسنا وحاسبب تي بنستر باتيت هنباليو سنت که هرنا و حکلا سمت نی کروین که این کار لغت هد این جوجی نی دولت دادن اورید نی در تله حس بگه من سپتیت و حس به وحکم کره این که این داده تیسامس بگی وی فرمتیدن پسندا 11 سپتامبر ار وال ای سوریه و والت ار ویکتیت Allas röster är lika mycket värda. Det är verklig demokrati. Malit är hadda och kubbägen kuit av banka september. Och hadda att svida kada aya dorasho. Dorasho du var muhim. Och han har nasib ulla en haj. Inu utka qafvalba iskukhima i haj. Vodan kan kunna alla haj och vodan demokratia. Utka agana. Och hadu divankarta si harra. Vänsterpartiet vill ha ett jämlikt samhälle. Ett Sverige, ett Stockholm där alla har möjligheter till ett gott liv. Så är det tyvärr inte idag. Sverige har aldrig haft fler rika. Samtidigt har vi bostadsbrist. Vi har en ojämlik skola. Vi har arbetslöshet. Och många känner sig otrygga. Hesbiga Anka Tersena här är Vänsterpartiet. Uhurrava Bunchelos i mig här. I Sweden har jag sen i Stockholm och Kofolba och fortsatt för jag anlägg här. Kofolba inom hela Nolol och Naxen. Nasib där och läken man inte hala det vodden kan vara ädakt här. I Sweden har jag kommit att vodden med ugu tajer sen adunka. Och han har kunnat ha alldeles att ugu tajer sen adunka. Sassita här och han har hittat gurieran och bara så är loss inne i Shagalan förbadan. Det bedömde kalsoni kommer att vara en dålig dag. Hesbiga Vänsterpartiet har den här och han dönerna i Sbeddel. Och han rövna innan kurdinna sin anta. Och han rövna innan malgelinna och bara skada. Och han rövna innan disna gurje bedöm och kima gör. Och han rövna innan shakab aburna och kaffol på vodan kukunol och shakab hela. Sannat kan och han ärgna i kitab ligubo. I muslimin la borsada. Hesbiga Vänsterpartiet och kassa hörjidna. Och han har kuddat alla innan garbistagna musliminta i Somalida. Sida därtid och han är lika att sanina innan nu taget kan dara shada. Siva det gira är jag ordi sena mustaqbalka. Vänsterpartiet vill ha förändring. Vi vill öka jämlikheten. Vi vill satsa på skolan, vi vill bygga fler bostäder och vi vill skapa arbete åt alla. Därför söker vi ditt stöd i valet. Tillsammans bygger vi framtiden. Tack så mycket.